kan köra för exempel, där vi kan köra lite in över oss och upp över här. Du ska tjocka tumma dunga ligga inne. Jag ska ta bil. Du kan, visst du köra? Ja, ja. Visst du köra, rätt in i där. Varför ni inte golvar? Varför ni inte golvar? Varför släpper ni bilen när jag kommer? Här är vägmästaren.